Ja, nej men... Vad ska vi hitta på idag då? Jag vet inte, det regnar. Det är första gången det regnar. Och så sitter vi i Model 3. Yes, vi har en ny studio. Och den är faktiskt väldigt bekväm. Det är faktiskt mer utrymme här bak nu. Inte i bredd, men i djup. Vilket ni tittare inte ser. Men kamera och all belysning och sådant sitter betydligt längre fram just nu. Det här armstödet med lite mugghållare. För det var ingen armstöd i din Model S. Nej, det tror jag inte det var. Nej, och inte Model X heller. Nej. Det är men lite lyxigt. Ja, och så kan man ju ställa upp den där så blir det lite vitt och snyggt. Och vill man inte ha det så... Nej, men som studio funkar ju den här bilen jättebra. Så att om ni ska köra lite videopoddar så Model 3 funkar. Model 3 verkar kanon. Så att vi får väl se när vi har tjötat en stund här vad vi tycker. Ja, just det. Ja. Men då kör vi ett intro. Yes! Ja du Magnus, vad tror du har Tesla som en företagsbil med reklam på? Alltså jag tror det är helt okej faktiskt. Och jag baserar det på att jag själv kör dock utan reklam på men körde tjänsten och träffar ganska mycket kunder och de är oftast ganska nyfikna och jag brukar tala om vad helhetskostnaden blir och då tycker de att det är inte så himla farligt. Nej, och sen är ju det här miljöaspekten också då. Som är väldigt bra då. Att du är miljötänkande företag eller företagare. Ja, precis. Som kör det här liksom på förnyelsebar energi då. Då blir det effekten bäst då. Ja, precis. Samtidigt så är det ju med våra kunder, både du och jag jobbar inom IT-branschen. Så det är väldigt hög IT-intresse. Oh ja. Så att så jag ju till och med första gången vågade jag inte ta med mig min bil. Så jag lånade en av våra tjänstebilar, en Volvo V60 var det. Och kunden blev ju arg på mig för jag inte kom i en Tesla. För det var ju den han ville titta på och det är den han ville åka i va? Ja, okej. Så att jag fick lov att komma tillbaka och så han fick åka igen. Och då blev kunden nöjd då? Då blev kunden jättenöjd. Ja, okej. Så att jag tror han beställde en sen också. Ja, trevligt. Ja, men jag har väl haft lite liknande upplevelser. Jag har faktiskt alltid åkt. Jag har aldrig tagit någon annan bil. Jag har alltid åkt ut. Men om det blir något sånt här, men är inte det en liten dyr bil och sådär, då brukar jag förklara som sagt att helhetskostnaden är inte så farlig. Man kan inte stirra sig blind på inköpspriset. Och jag tror att just det här kommer vi göra ett avsnitt om där vi bara pratar om vad kostar det egentligen. Ja, just det. Nej, och sen jag har ju tidigare haft BMW och det spelar ingen roll hur billig den var i inköpspris så stack den i ögonen. Ja, du kör BMW alltså. Men sen hade jag en XC90 Volvo och den är mycket dyr. Men den kändes inte som den stack så mycket i ögonen. Men hur är det med Tesla om du jämför BMW med jag den Tesla? Jag har inte fått någon negativ bild av det hela då. Så att mer positivt. Vi har faktiskt fått in lite feedback från användare som just har stripat upp sina bilar och kör dem som tjänstebilar. Och de hade ganska mycket diskussioner innan de vågade ta det steget. Att hur ska det här bli? Hur ska kunderna reagera? Och ska vi stripa upp den? Och man la till och med upp en backup-plan att okej, om det här inte funkar, blir det för mycket snack och man tycker att det här inte känns bra, då kan vi avstripa bilen. Men faktum har varit där att det har varit en väldigt positiv feedback även från kunderna. Man förklarar för dem och de är nyfikna och de får provköra och kanske de blir helt lyriska och men det här är ju framtiden och så vidare. Jag tror man ska vara rädd med företagslogga om man kör som en biltjuv. Oh ja. Så det egentligen spelar ingen roll vilken bil du kör. Kör du dåligt i trafiken och dumt, då blir det. Och man ser ju på amerikanska bilar, jag har ju sett tidigare, står telefonnummer. Hur kör jag? Ja, just det. Ring och klaga. Men det har jag inte sett här faktiskt. Nej, men däremot så brukar det vara typ skåpbilar, snickare och sånt där. De brukar ha, det här är Johnnys bil. Så då kan man ringa till Jonny och snacka lite. Nej, sen kommer ju nu när Model 3 har lanserat och på gång och även den här miljardare modellen. Så kommer det ju bli mer en folkbil snart så att det kommer ju vara lätt. Alltså inte så stickande i ögonen som det har varit då. Ja. Någonting som de som vi har pratat med har haft kanske då som mer bekymmer, det har inte varit kunderna. Utan det har faktiskt varit mellan de anställda som kanske har varit lite avundsjuka. Men varför får du köra en Tesla?
Och det har varit ett litet bekymmer tills dess att man sa, men det är faktiskt så att jag betalar då överskjutande delen jämfört med era skådor eller vad ni kör för någonting, betalar jag i form av reducerad lön. Vilket gör att företaget betalar inte mer för bilen. Så att där har tydligen den största problematiken varit snarare internt än externt mot kunderna. Och framförallt om man arbetar inom IT-branschen eller med teknik överhuvudtaget, larm eller vad det kan vara för någonting, så är kunderna oftast ganska nyfikna. Och vi har ju sett filmer på människor som har fått provköra, som har provkört bilar som har varit helt lyriska och bara så det här är framtiden, det här måste jag ha. Nej, så att vi ser inte det som något problem. Nej. Det är tvärtom. Ja. Det är en fördel, så att kör ett företag Tesla-bilar så visar det att det är framgångsrikt och det är framåt och tänker miljö och tänker liksom de här perspektiven. Ja. Så att kör du ett företag som kör med en stor dieselmotor så är det ingen bra reklam längre. Nej, och det blir sämre och sämre kan man säga. För mig har ju Tesla även fungerat väldigt bra som ett öppningsämne. För man kommer ut till kund och så brukar man ju alltid småsnacka, och det är liksom, de ser ju bilen och de ser Tesla-märket och skjortan och sådär, och så börjar de prata och så börjar man prata i det här, och man får en bra connection med kunden som blir liksom lättare att göra affär också. En bra dörröppnare helt enkelt. Så för mig har det varit väldigt positivt. Jag vet även företag som håller på med elprodukter och så vidare som också säger samma sak, att de har varit väldigt positiva över att men vi tänker hela vägen. Vi kör liksom elinstallationer, vi kör solceller, vi kör elbilar. Och det liksom knyter ihop säcken på ett sätt som... vi är inne på en helt intressant omvandling. Så om 5 år så kommer vi skratta åt den här videon. Ja, liksom, hur kunde vi prata om det här och hur var det så häftigt då? Liksom. Det är ju inget konstigt idag, va? Nej, det är spännande det här. Men slutsats helt enkelt. Var inte rädda. Våra erfarenheter från de vi har pratat med och oss själva är att det är inte ett bekymmer. Kunderna förstår. Okej, man kanske behöver någon gång förklara, men det är inte så att de tror att nu tar de hutlöst mycket betalt från oss bara för att ha råd med bilen. För det är ändå som så att allting kommer ner till en månadskostnad i slutändan. Och för företag så... Det är mer ekonomiskt egentligen. Så att kunden ska bli glad att vi tänker ekonomiskt och inte behöver ta mer betalt. Men vi skulle vilja ha lite feedback från dig. Vad vill du se vi pratar om? Kommentera, hitta oss på Facebook eller skriv en kommentar i videon om vad ni vill se. Vi tar upp det ni önskar. Jajamän. Vi är Elbilsnackarna. Det är Magnus. Hamid. Ses nästa gång. Bye. Vad är det här? Ja, det är så. Men vi sitter lite bättre. Det är du som är för tung. För jag är så lätt. Låter det så mycket? Nej, inte fan.